Tuffa tiden för drottning Silvia, drabbad av två dödsfall. Drottning Silvia har inte haft ett lätt år. Prinsessan Birgittas bortgång är ytterligare ett dödsfall i familjen på kort tid. Hennes kungel, höghetprinsessan Birgitta, har idag, den 4 december 2024, lugnt och stilla avlidit på Mallorca. Så stod det i det sorgliga pressmeddelandet från hovet, som kom under onsdags eftermiddagen. Kungliga experten uttalar sig efter dödsbeskedet. Prinsessan Birgitta död. Birgitta, som tillhörde kvartetten Hagasessorna, växte upp med sina tre systrar och sin bror kungen i Stockholm. På äldre dagar tog hon sitt pick och pack till Mallorca, där hon levde sina sista 20 år innan hon somnade in vid 87 års ålder. Kungens ord efter systerns död. Trots avståndet behöll syskonen kontakt genom åren. Med stor sorg har jag idag tagit emot beskedet att min syster, prinsessan Birgitta, har avlidit. Min syster var en färgstark och rättfram person som kommer att saknas djupt av mig och min familj. Tillsammans med hela min familj sänder jag idag mina kondolenser till prinsessan Birgittas barn och barnbarn, skriver kungen i ett uttalande. Silvias tuffa tid, andra dödsfallet på kort tid. Beskedet var även tufft för drottning Silvia, som känt Birgitta sedan hon blev en del av kungafamiljen. Extra jobbigt och personligt blir det, eftersom hon så sent som för 3 månader sedan förlorade en kär familjemedlem. Hennes svägerska Charlotte, som var gift med Silvias bror Ralf Sommerlath, avled i mitten av september. Beskedet lämnade hela kungafamiljen i djup sorg, eftersom Silvia förlorade en nära vän. Charlotte var nämligen i Silvias liv sedan hennes tonår på 1960-talet. Ställer in uppdrag. Och nu har familjen förlorat ytterligare en nyckelperson. Silvia har därför bestämt sig för att ställa in en invigning av utställningen Prisad slöjd på Stadsmuseet. Drottningen är väldigt ledsen, men i och med det här beskedet så valde drottningen att få se utställningen vid ett senare tillfälle, säger Margareta Thorgren till Expressen.